men fyra mål av en vänsterback är bra det med. Här är ett jätteläge för Oddevall. Om man ger sig in i en felvänd spelare. Oj, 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 oj. Det var en, som man tyckte direkt, en kanske onödigt vacker grej. Han skulle spela in bollen där. Det är då Oddevall-spelaren har skrik på hans. Så Terzic då som är långt uppe. Den andra backen och en... Oj. Starkare, men tuffare också. Där behöver Oddevall ett antal spelare. Oj, vad nära vi bjöds på något. Ja, vi bjöds ju på den, men det var där att det blev ett mål som... Där ut på kanten här och så inspel då. Och så kommer bollen till slut in. Lite schabbel där i Oddevall-försvaret. Och precis innan ska man ju klara av det här. Här har vi ett sånt läge där Oddevall då sitter jag och pratar om... sitt mål tidigare i matchen och nu snygg passning ifrån Iglikar alltså. Oh, mycket, mycket, mycket nära. Och här jätteläge för Bergström. Läge för en omställning. Vi ser då Shilova. Fräck. Mycket fräckt och bra gjort. Tunnel och så ett skott. Alla andra är i straffområdet. Lyftning bort emot och så... Oj. Och så är det då Selmani.